Thank you.
Varje gång
Är du okej? Alltså det var mitt fel, jag var så himla duktig. Nej, det är lugnt. Jag heter Bosse. William, är du också bortrest? Ja, det är jag faktiskt. Jag klarar mig inte av att sitta hemma och mögla bort på soffan när de stora företagen. De måste verkligen mörda mig ner på naturen. Alltså det är precis så som jag känner. Ja, men faktiskt, vi tänkte på att det är en kompis och lyssna på Pink Floyds nya ägare. Om jag får. Så klar. Det är vegan.
förlåt älskling. Jag blir alltid så kaosvettig när jag träffar mina föräldrar. De är bara så jätteytliga. Jag gillar när du pratar om mina föräldrar sådär. Va? Det är väl deras sida? Ja, de har faktiskt en poäng. Hela det här hippie-tjafset, jag tror att det är bara en fas i mitt liv. Men vi ska ju redan hjälpa dig tillsammans. Det är bara vår plan. Det tror jag inte. Jag ska flytta till Helsingfors och studera ekonomi. Betyder det här att du gör slut med mig? Det tror jag. Och gör om vad det är en tjänst och raka mig under armarna. Men Bosse, lämna in mig. Du är allt jag har. Jag åkte aldrig till Karibien för 13 och går köpt parter. Jag var alldeles för deppig efter att Bosse lämnat mig. Men vänta nu lite. Sa du att du protesterade mot lilla Elsa? Ja. Åh, vad vi hatar det företaget. Det blev bara ironiskt. Det var ju på lilla Elsa som jag och Bosse träffades. Jag och jag var ju tillsammans. Thank you.
Du vill lära mig helt åt. Jag får mig grejen. Men om Gunilla är så störande, varför gör du bara slut med henne? Jag har så otroligt dåligt samvete av att vara den andra kvinnan. Men jag vet. Det är bara en tidsfråga. Jag måste bara hitta den rätta tidpunkten. Det är ju det jag vill vara med. Du är värd att vänta på. Det är du verkligen. Och jag längtar så fast den här gatan är ut ur bilden. Och det bara är vi kvar. Thank you.
Ni är försvinna! Ni ursäkter det! Ja, det är lugnt, Gunilla och Karin. Inget av det där spelar just någon roll någon längre. Det är typ 100 år sedan. Så klart det spelar roll! Vad pratar du om? Av oss fyra. Var det faktiskt jag som var ihop med Bosse sist? Det först på lite äldre dagar. Båda var singlar och ville se lite mer av världen. Åh, vilka resor vi gjorde! Vår favoritstad var nog alltid Paris. Det är slut,
sen liksom, det är bara några månader. För du fattar väl att de är döda om jag inte gör det här. Döda dig? Men herregud, nu ställer jag ihop. Jag vill inte säga om jag ska bli död. Jag är riktigt som styr. Yeah.
vi ju utsatt honom för. Men hörni, har ni tänkt på en sak? Vad är det ens för man är ute efter? Om man tänker efter, har han sårat oss alla något enormt? Du har faktiskt en poäng där, Gunilla. Han har ju bara gjort hemska saker mot oss alla. Varför är vi ens ute efter honom? Han är inte så snygg nå mer. Han är bara en gråhårig och skrukig. Inte behöver vi någon män. Vi har ju varandra. Ja, ja. Hade jag i alla fall varandra. Det här onödiga grejen har splittrat oss totalt. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Jag har betett mig så otroligt omoget. Nej, Lydia. Det är ju jag som ska be om ursäkt. Jag har betett mig omoget. Förlåt Karin för att jag kallar dig för en svina. Det är ju jag som ska be om ursäkt. Det är ju bara brygga på dig. Kan inte vi bara sluta fred och dra ett streck över det här? För tre vänner är ner kan man nog inte få... Ja. Vår kära Bosse är tyvärr bort i natt till följd av en hjärtattack. Ni är alla varmt välkomna till hans minnesceremoni. Ni får alla tur och ni kommer fram och lägga en blomma på hans kista. Vi har fått en ny gäst här på hemmet. Vi är varmt välkomna.
välkomna till Gösta. Gösta! Vår vänskap är värd så mycket mer än en ynklig man.